Jag vill definitivt ha mer dramatik i den här bilden. Och ett sätt att göra det på, det är om jag så att säga kunde förlänga bakgrunden här så att jag fick mer blått, så kunde jag då ha en ljusare färg på rubriken. Så skulle det kännas mer som att allting satt ihop på ett bättre sätt. Då kan vi tänka sig att jag kanske skulle ta och välja en rektangel och lägga in här. Och sen så ta bort konturen. Konturen är samma som kantlinje. Och sen så fylla den här rektangeln med en blå färg. Jag kan till och med ta pipetten och sen gå in och ta en blå färg. Problemet med det är ju att man ser att det inte sitter ihop. Ett sånt här foto har alltid olika nyanser. Både upp och ner och höger och vänster. Så att vi skippar det totalt. Istället så gör jag så här att jag tar en kopia. Bara kopiera och klistra in av originalbilden. Sen klickar jag på bildformat och beskär. För att beskära allting till höger här. Så att jag bara får kvar den här biten som sitter här nu. Sen tar jag den och sätter tillbaka kloss i kloss. Och sen går jag in och roterar den här vågrätt. För då får jag att den här delen och den här delen går liksom ihop. Och sen kan jag dra ut bakgrunden på det här sättet. Och nu har jag förlängt hela alltet. Men när man drar ut på det här sättet och det finns väldigt många texturer och annat i bilden, så kan det också vara svårt att få det till att funka. Då finns det ett annat alternativ, och det är att man kopierar de här, kopierar och klistrar in de här plattorna på det här sättet. Och sen tar man varannan, markerar och återigen roterar vänd vågrätt så att de sitter ihop. Nu ser jag att det är lite vita linjer här, då kan jag trycka ihop dem lite ytterligare. Och på det sättet så har vi då kunnat förlänga bakgrunden. Så de två olika alternativen. Rita inte upp en figur och försök hämta färgen som finns där. För det är väldigt svårt. Så det sista jag behöver göra är att jag markerar själva texten. Och sen ser jag till, hoppsan, markera texten och klicka på linjen där. Placera längst fram. Och sen skulle jag kunna välja något annat mer passande än svart just. Återigen så tar jag då pipetten. Och så går jag in och söker upp en riktigt ljus färg. Så får man någonting som lirar med de andra färgerna. Så blir det rätt så snyggt. Lycka till!